Polisen har sedan oktober förra året fört ett register över insatser vid bland annat flyktingboenden. Händelserna har rapporterats in i en särskild kod, R291, som inte har offentliggjorts. I höstas hade polisen många olika utryckningar på larm om våld, hot, mordbränder och andra brott vid olika asylboenden. Det var då den särskilda relationskoden för alla ärenden som berör migrantsituationen infördes. Svenska Dagbladet kunde på fredagen avslöja att den koden innehåller över 5 000 incidenter. Dokument som Svenska Dagbladet tagit del av visar att det bland annat rör sig om 450 rapporterade bråk 559 registrerade fall av misshandel, 37 självmordsförsök och tre dödsfall. Dessutom finns två bombhot, fyra våldtäkter, 58 bränder och 96 försvunna personer. Dokumenten säger ingenting om ifall det finns misstänkta eller eventuella motiv bakom brotten. En officiell rapport gällande detta kommer komma senare under vintern.